God morgon, kära broder. Vill du vara med och måla lite? Va? Måla? Vill du vara med? Jag håller på och målar av frukter. Nej, men vad gör du? Vad är det med dig? Har jag med mig? Nej, vad är det med dig? Med mig? Ja. Åh, förlåt. God morgon, Nilla. God morgon. Hej. Jag är lite snurrig idag. Ja, det kan man lugnt säga. Vet du, alltså jag träffade Bella i porten alldeles nyss. Den där nyinflyttade tjejen? Mm. Ja, vad kul. Hon verkar jättetrevlig. Ja, visst är hon trevlig. Hon verkar jättemysig, tycker jag. Mm. Men det är det som är så himla konstigt också. Vad är det som är så konstigt? Ja, förutom du alltså. Nicke, du verkar helt väck idag. Nej, jag känner mig bara mera snurrig och yr i huvudet. Nästan lite blyg. Varför det? Bella, det är bara en helt vanlig, trevlig, gullig tjej. Precis som jag. Det är väl ingenting att vara blyg för? Ja, nej, det är nog helt annorlunda med Bella, Nilla. Verkligen. Du, nere i porten alldeles nyss när jag stod där, ja. Så kom hon ner för trappan och så får hon syn på mig. Och hon bara, hej Nicke, sa hon. Och jag bara, ja, fick jag fram. Bara stamma. Jättekonstigt. Nicke, det låter nästan som du är rädd för Bella. Rädd? Ja! Aldrig. Eller? Jag vet inte. Någonting konstigt är det i alla fall. Alltså jag fattar inte varför jag måste bli så där konstig och blyg och pirrig och nervös så fort jag träffar Bella. Nicke, vet du vad jag tror? Ja, jag vet en massa saker, fast jag vet inte vad du tror just nu, nej. Jag tror att du är kär i Bella. Ja, kär? Psst, aldrig, det tror inte jag. Jag tror att jag är mera är blyg. Ja, men, kolla här. Alltså, du brukar ju inte bli blyg för vanliga människor sådär helt utan vidare. Nej, men varför skulle du då plötsligt bli blyg för Bella? Nej, du är kär helt enkelt. Ja, kanske. Eller kanske inte. Men åh, Nilla, hur ska jag överhuvudtaget kunna veta om jag är kär i Bella om jag inte ens vågar säga hej till henne? Då får väl vi se till att bota din blyghet då. Bota blyghet? Mm. Hur då? Så här. Du berättar allting som du vet om Bella för mig. Mm. Och sen så klär jag ut mig till Bella, sätter här i stolen. Och så låtsas jag vara hon och så får du öva på mig. Ja, men jag vet inte riktigt om det skulle funka. Jag det funkar att... jättebra. Så. Nu skriver jag upp allting här. Du får börja med att berätta för mig, hur ser Bella ut? Bella, hon ser ut. Hon har så mörkt och vackert och långt hår. Och så har hon ögon, två blåa. Och det är som om solen har kommit ner ifrån himlen och lagt sig i sommarstrandens vatten och skiner genom kristaller som träffar det magiska. Ja, och så har hon glasögon, har hon. Aha. Ja. Vad är det för färg på dem? De är rosa. Ja, fint. Då ska vi se. Beskriv Bella då, hur är hon? Bella, hon är smart. Bella, hon är smart. Och du vet, Bella, hon är så klok. Så hon är så klok, så hon är förståndig. Så hon bara är smart. Och så har hon en sån här fin, mjuk röst. Och när hon säger, hej, Nicke. Då bara bubblar och pirrar i hela magen och så blir jag... Blig. Ja, men det är det som jag ska hjälpa dig med nu. Så, nu vet jag allt jag behöver veta om Bella. Så nu går jag ut och klär ut mig till henne. Och sen får du öva på mig. Men... Tror ni att det här kommer funka?
Nej, men du är jättefin, Nilla. Bella, om jag får be. Ja, fast jag vet ju att det är du. Jag tror inte det kommer att funka. Det hade varit bättre om du hade varit Bella på... Hej, Micke. Ja, så... Ja, vi... Ja, oj. Alltså, du blir verkligen blyg för Bella. Ja, men det är ju det jag säger. Jag kommer aldrig våga prata med henne. Jo, bra. Nej. Jo, nej, men nu gör vi om det här. Och så, ja. Och så tar du ett djupt, skönt andetag. Så där. Och sen... Hallå, du måste ju andas också. Får jag göra det? Ja, du ska bara ta långa, djupa, lugna andetag. Så, andas lugnt. Och så koncentrerar du dig. Okej? Okej. Okej. Hej, Micke. Ja, hej Bella. Vad du är extra fin i håret idag. Du är så fin. Har du gjort någonting med det eller? Nej, jag har bara tvättat det. Ja, det är verkligen tvättat och fint hår. Det är fint. Så säger du bara. Nej. Det gör jag inte. Jag menar verkligen det. Du har så väldigt mycket hår. Åh, din smickrar där.